We are Stockholm 2016 Kungsträdgården. Jag ska gästa min broder Sanjins show och uppträda med låten UFO som gör en remix till Vigiland. När jag går upp på scen, jag vill bli ett med publiken. Så energin jag sänder ut, jag får tillbaks, det blir som en familj. Det blir en familjekänsla. Det är den känslan jag vill skapa. Jag är inte nervös alls. Jag har gjort det här så många gånger. Det sitter i ryggmärgen nu. Och put me on any stage på hela den här planeten. Jag kommer gå upp med självförtroende. För att jag kan inte gå upp på scen och tänka så här, hoppas jag vill. Nej, publiken är där för att se en superstar. De är inte där för att se en person som är så här. Så don't be shy. Gå upp där, ta för dig och vara en rockstar. Allt handlar om att vara en rockstar på scen. Ge publiken en upplevelse. Det var jag tänkte. What's up, Stockholm? And we get our dancers on stage. Let's go! It's the land, the moment. Give it up for Kodie! Give it up for Kodie, ladies and gentlemen.